Ja, nu är vi här igen. Som ni ser så, vi är väldigt snygga. Men vi saknar ändå vår största snyggkompetens, Ted. Och det är så att han har varit i Afrika som vi hörde förut. Och det är liksom han som gör allt i vår grupp. Så vi har liksom försökt att snickra ihop något själva. Det har varit väldigt svårt, för vi är väldigt dåliga på det här. Utan Ted. Men... ja, killar, ska vi... nej, jag får... ja, det är sjukt tungt utan Ted i alla fall. Men ja, vi får... ja, snart så får vi köra här och det är lite nervöst. Som ni kanske ser, vi är lite mer sammanbitna än vad vi brukar vara. Lite häftigare scen och så lite större. Så det är lite mer nervöst. Och så... vi kör! Woo! Men det viktigaste är att vi är snygga i alla fall. Ja, det är typ det vi har. Är vi initierade? Vi är initierade, så vi ställer upp. Men jag tänkte att jag hörde en skitbra låt. Vi tar den. Så follow my lead. Okej, ställ er så här typ. Vi kör på det. Kom igen. Okej. Oh,
Hela 15 minuter över killar, gå ner. Jag menar, gå ner.